Jag upptäckte Leo Nilssons konst under en lång tidsperiod där jag såg olika enstaka verk vid vissa tillfällen och där alla de här enstaka verken brände sig fast i mitt minne. Sen när jag började föra samtal med andra personer om just Leo Nilsson så märkte jag att det var oftast konstnärer jag samtalade med om honom. Och jag kom fram till att Leo Nilsson är i första hand en konstnärernas konstnär. En referenspunkt för yngre generationer konstnärer, oavsett om man bor i Brasilien eller i Sverige. My name is Chris Kruithuizen and I'm the director of KW Institute of Contemporary Art since 2016, and I'm the curator of this exhibition. What got me interested in Leo Nilsson is actually more like a longer trajectory of my curatorial practice, where I'm focusing on marginalized positions of artists that have had a major impact on generations to follow. And in this case, particularly an artist that is part of a generation that was practically wiped away by another pandemic, which is AIDS. And that's a focus for me to give light to these practices and to bring them to another context where they normally are presented within. So in the case of Leo Nilsson, the work is widely presented and shown in the Brazilian and Latin American, South American context, but hardly presented in Europe, for example. Det som tilltalar mig med Leo Nilssons konst är det personliga tilltalet och ärligheten. Det existerar i hans konst både ett svart bråddjup och känslan av eufori. Han balanserar både tyngd och lätthet i sina verk. Det finns vissa konstnärer som bättre än andra får en att inse vad det är och vad det innebär att vara människa. Och jag tycker Leo Nilsson är en av de konstnärerna. It's very tactile, it's very haptic, it's personal, it's diaristic, but it's also, it's very colorful. It also embraces Brazilianness. It is a mix between what is considered to be low and high art. So it incorporates graphic design, incorporates fashion, textiles, all those kind of things that you normally would not consider to be in so-called like high profile or high art, as one would say in the past. So what drew me into that is that it is a very immediate relationship to the work. So the work is also never bigger than as far as his body can reach. So it's really a literal body translation to how he thinks and what he thinks about himself and the world, but also how he reflects on the world around him. And without doing this in a purely conceptual way, he does it in a very direct, as I said, haptic type of matter. Det är viktigt att se på Leo Nilssons konstnärskap idag, för jag märker själv hur jag blir påverkad av och engagerad i hans utanförskap, så som det uttrycks både som privatperson och som skapande konstnär och som sedermera syns i hans konst. Leo Nilsson växer upp i en religiös familj i den fattiga nordöstra regionen i Brasilien, och han upplever sig vara utomstående på grund av sin hudfärg och sin sexuella läggning. Flera av hans verk i utställningen förmedlar också kritik mot traditionella könskonstruktioner, könsstereotyper och den stora klyftan mellan fattiga och välbeställda i det brasilianska samhället. Han visar också på en humanistisk inställning där han tar tydlig ställning för andra som man uppfattade heller inte var inkluderade. Det är också intressant att se på hans subtilt biografiska konst i det samhälle vi lever i idag. Det som är så uttalat självexploaterande och individinriktat. När han smittas av HIV-virus 1991 och utvecklar AIDS, som han går bort i 1993, så infinner sig den slutgiltiga, mest existentiella av utanförskap. Det som avskiljer honom från hans relationer. Sjukdomen gör honom till en farlig kropp, dödlig för andra, och därför så avsäger han sig en del av vad som har varit den drivande kraften i hans konstnärskap. Relationer till framförallt andra män. I think it's important for us to look at Leo Nilsson's work today, particularly for many different reasons. Actually, it's a manifold
answer. One is that obviously contamination on a larger level. I'm not even talking about contamination while we live in a pandemic today and then he died in another pandemic, HIV and AIDS, which is still very, very much present today and we don't talk about it anymore. It's not resolved. Most died in the early 90s. And for me, it's important to consume again what happened in this period in the 80s and early 90s, which is a very important moment in globalization and opening up certain borders and closing others. And I think particularly if we look at Brazilian art history, this is a generation that nobody has looked at yet internationally, this explicitly. And he is one of the stars or one of the leading figures of the generation. So therefore, it is about time that he gets recognized for the vast amount of production that he did in his life. Jag vill visa Leo Nilsson i Malmö för att han betraktas som en av de mest betydelsefulla konstnärerna i sin generation i Brasilien. Det är bara det att vi inte känner till det i Sverige. Leo Nilsson var oerhört aktiv som konstnär under 80-talet, under de år som direkt följde på Brasiliens 20 år långa militärdiktatur. I en tid av ny politisk och social omvälvning i hemlandet skapade han en djupt personlig och poetisk vision. En utställning med Leo Nilsson är en unik företeelse. Utställningen är den första stora sammanhängande presentationen av Leo Nilsson i Europa och det är ett unikt tillfälle att stifta bekantskap med hans verksamhet.